men det har ju absolut tidningarna gjort, men vi vet ju också, vi pratar om tidningskris, vi pratar om tidningsdöd. Det är inte det här, vi är ju inte igenom det här än. Utan det är ju enormt utmanande. Det är svårt att få en, det är svårt att tjäna pengar. Det är många tidningar som inte kommer att klara det här. Däremot har, och pressen har funnits en längre tid, och därför kanske tidningarna har kommit längre, för att man har varit tvungen. Men då handlar det mer om en affärskris snarare än en relevanskris då. Ja. Kanske, eller? Ja, men sen så själva tidningen, med tanke på hur nyheter förändras, att vi lever av strömmar av flödande nyheter hela tiden. Jag tyckte det var så, jag läser tidningen, jag älskar tidningar och konsumerar på alla de här andra forumen också. Men dagen efter amerikanska valet, när DN kom, och framsidan är en fråga som handlar om vem det var som vann. Alltså så här, nyhetstidningen har ju snart ingen relevans längre. Men den fördjupande tidningen, den förklarande tidningen, den begripliggörande tidningen, eller också den lokala tidningen, har ju en jättestor betydelse. Oavsett plattform då, menar du? Ja, men då är det nog, det blir nog generationsfråga, tror jag. Att så här, äldre generationer är otroligt vana vid att läsa tidning och sådär. Så det är klart att papperstidningen kommer minska, tror jag. Ja, men jag har svårt att tro att den kommer försvinna. Okej, okay. Vad säger ni om det? Tror vi att papperstidningen kommer att överleva? Ja, men gud, det har jag ju sagt i hur många år? I 19 år typ på Aftonbladet sa jag att den kommer inte försvinna. Så jag får väl stå fast för det. Men jag tror att det finns saker, den kommer helt ändra sin karaktär. Men det finns någonting, det är som bokläsandet som... Jag tänkte just nämna det, böcker säljer ju som aldrig förr. Ja, och det är bara för att man får det i bokform som är själva grejen. För att det finns saker som... Alltså det, jag blev visad på Splay... någon sån här smink-tutorials i bokform, och det sålde jättebra, men det finns ju över hela internet. Ja, men det är just att det är i bok. Liksom. Och det finns något där. Det finns saker också som gör sig väldigt bra i tidningsformatet. Det är bildjournalistik och featurejournalistik eller fördjupande eller liksom, och dagstidning i nyhetsbärarform. Den kommer ju bli knepig, men i sammanfattande och i fördjupande så finns det något sort väldigt överblickbart härligt i en pappersform som inte jag tror är en generationsfråga. Nu har det blivit en generationsfråga därför att vi är i ett skifte. Men jag älskar en sak med papperstidningar, och det är att den har ett början och ett slut. Och det är helt fantastiskt, för att så här, i ett sånt informationsflöde så finns det något så här, liksom de flesta människor vill ju vara rätt duktiga. Det finns något skönt så här, när man har bläddrat igenom tidningen och man är så här, nu har jag gjort det. Liksom. Man kan liksom ge sig själv beröm. Medan när man konsumerar digitalt så är det ju mer känslan av att det är så mycket här som jag skulle vilja läsa, jag hinner inte. Ja, men känns inte det mer som ett slöseri? Nu har jag läst den här tidningen.